det är Ellen Bergström och Johio. Välkomna hit. Tack så mycket. Inför Snövit som har premiär 1 november. Nu har ju ni repeterat några veckor så nu har ni lärt känna varandra. Men kände ni varandra någonting innan? Nej. Inte alls faktiskt. Nej. Jag hade bara sett Johio på avstånd på Rockbjörnen en gång. Ungefär 2 meter var det väl. Det var nära. Du såg inte mig. Nej. Men ni har nu repeterat 3 veckor. Ja. Och när ni fick veta att det var ni som hade fått rollen och inför det här, vad tänkte du? Jag känner att det var kul. Alltså, vi nya människor är alltid roligt. Mm. Och ja, det var mest det. Så får man väl se när man lär känna varandra. Liksom. Men det funkar ju bra. Så. Men sen också att det är musikalen Snövit. Det är ändå någon man har vuxit upp med och känner till. När du fick se den varianten av musikal som ni ska göra nu, för den är väl lite nyare versionen än tidigare. Hur var det att få den rollen? Nej, men det är kul. Alltså Snövit känns... Min Snövit är liksom lite coolare och har lite mer... Hon är fortfarande varmhjärtad liksom, men det är ändå lite mer på något sätt... lite mer riv. Mm. Jag är ju en sån. Lite spänst. Lite spänd. Ja, jag hoppar mycket. Nej, det är. Men och hur prinsen då? Hur är han till skillnad mot tidigare? Ja, han är ju... Han är lite sådär, tänkte jag säga. Nej, men han är lite nervig. Ja, han är lite nervös. För att hon är ju död liksom. Och då är han ganska, ganska självsäker. Tänk att det är ju aslätt att prata med en tjej liksom. Men, som är död. Som är död, ja. Och sen när hon väl vaknar så är han inte lika kaxig längre. Vad händer då? Ja, han blir jättenervös och pinsam och löjlig nästan på vissa scener. Så det är ganska kul att spela det faktiskt. Men det krävs också när man ska vara ett kärlekspar att man hinner lära känna varandra lite. För det är väl ändå liksom någonstans att man ska så här, få någon att vara nära och så. Hur kan ni känna inför den grejen? För ni har ju båda erfarenhet av lite skådespeleri och hållit på ett tag. Men just när det gäller kärleks... Nej, men vi gjorde ju sådär att vi hade ju liksom... Vi träffades bara när vi skulle fotograferas först. Mm. Och sen så sågs vi direkt när vi skulle läsa manus. Och då gjorde vi så att då åkte vi iväg efter vi hade läst och så bara hängde vi hela dagen liksom. Mm. Och lärde känna varandra och prata om ditten och datten. Och, ja. Mm. Var det viktigt att få den tiden? Ja, det tror jag. Det var jätteviktigt. Så det är ett tips till alla er som ska göra musikal ihop. Ja, men om man tänker då på Joey, tidigare så har du gjort skådespelet, men det har varit en helt annan typ av roll. Mm. Hur är det att då gå upp på musikalscen till skillnad mot när du har liksom gjort film? Alltså det är ganska stor skillnad har jag märkt på alltså filmiskt skådespeleri och teater. Vi ser bilder från jordskott. Jag vet inte vad det är, okej. Ja. Där var jag arg och vresig tonåring. Ja, men just det, arg och vresig tonåring, nu är en prins i... Ja, men alltså det är ju stor skillnad för att på teatern så måste man vara mycket mer liksom så här utåt och prata högt och vara väldigt... Man måste visa på kroppsspråket mycket mer än vad man gör för tv och film, därför att där visas det mest i ansiktsuttryck och ögon och man kan prata ganska tyst liksom. Där är ju A och O att man ska ha så lite som möjligt. Ja. Att det liksom... Så och sen, det är skillnaden. Ja, det är rätt svårt faktiskt. Och sen att alla ska se en hela tiden. Att man måste liksom... Man kan inte stå vänd, utan man måste stå uppvänt så här och prata med någon liksom. Ja. Riktas ut. Så det är lite... Men också, är det också det som är roligt med skådespeleriet? Att det är annorlunda från film och med teater? Jo, nej, men det är ju två skilda saker. Mm. Det är ju... Man måste prata mycket högre. Man måste vara mycket tydligare. Så det är ju... Och sen att när det blir live också, man kan inte ta om. Det blir ingen omtagning om du säger något fel eller gör någonting fel eller inte syns eller vad det är för någonting. Så man måste ju verkligen kunna allting perfekt och det är därför man repar så mycket. För att det ska bara sitta liksom. Man ska kunna vakna mitt i natten och recitera hela pjäsen i princip. Ja, det är inte så här omtagning direkt utan det är där och då. men jag tänkte också på dig. Du har ju gjort massa olika auditions och kämpat dig hit. Vad är det drivkraften i det? Nej, men det är att få göra det som... Någonting som jag tycker är roligt. Alltså någonting som jag verkligen brinner för. Jag har ju försökt att ha vanliga jobb. Alltså, liksom så, för att det är ganska skönt också att ha struktur. Och liksom bara, men du börjar 7, slutar 5 varje dag. Så. Det är skönt. Men jag vet inte, varenda gång jag haft ett sånt jobb så har jag fått så här, nästan panik eller så här, depression nästan. Så för mig så har det varit, bara få göra någonting som jag bara älskar.
Men där kan man också se då när man tittar på dina Instagram, alltså du lägger ut filmer. Ja. Där är ju, de är ju fantastiskt härliga. Var får du alla de idéerna ifrån? Jag ser här lite halvcrazy. Nej men gud. Nu går jag fara och igång där, älskan. Vad är det liksom just när du gör den där? Vad härligt att ni valde just den där. Ja. Nej men det är ju det som är så roligt. Du säger så här, jag vill inte depression och så kommer de här. Nej men jag vet inte. Det är väl bara så här... Jag har alltid varit sån som älskar att få andra att skratta. Jag tycker om när andra mår bra. Typ, och, jag vet inte, det är bara något driv jag har. Sen har jag alltid älskat att skådespela. Och på Instagram då kan jag ju få göra precis vad jag vill. Det är ju superkul. Men det, komiska ådran du har där, är det någonting du också vill ta fram vidare? Ja. Alltså jobba med? Ja, gud. Alltså, egentligen sa ju den, när jag var yngre, då var jag mer jobbig liksom. Jag hade inte riktigt förstått. Det hade kul, tänker du hur jag var? Oh, helt galen. Så. Sa fel saker vid fel tillfälle och bara... Men nu känns det som när jag blev äldre så har jag liksom hittat på något sätt den här grejen. Och jag känner mig mer accepterad på något sätt. Ja. Men det är rätt kul att se när det sitter, du sitter och skrattar åt att hon är så utåtriktad och är så här, och, men det är en härlig, sån härlig kombination av er två. På vilket sätt är det ni tycker att ni, som gör att ni matchar varandra på det sätt som ni gör? Men alltså Yohio är inte så lugn egentligen. Han älskar bland annat att growla. Ja, det är kul. Nu kanske inte jag hinner med på det. Det är ett ljud han gör. Vad är det för ljud? Alltså för att inte förstöra micken här så tänker jag inte göra det nu. Jo, men jag kan hålla för lite. Ja, får höra alla. Vad är det där? Jag kan göra det. Ja, försök då. Han gör det mycket bättre. Ja. Men det är något så här... Det är ska något ju få sjunga sen, så jag vill inte... Jag vill men är det för hårdrocks? Ja. Är det sånt? Ja, okej. Okay. Ja, du får... Men det är ingenting man kan förvänta sig under snövitt, kan jag tänka mig, eller? Alltså, man vet aldrig. Man vet aldrig med mig, faktiskt. Nej, det kommer ibland så... Regissören kanske kommer döda mig någon gång under turnén för att jag kanske får någon impuls. Döda men... vet jag inte, men... Nej. Men sen är det också mycket sång såklart. Vi ska få höra en låt lite senare som heter Jag älskar dig. När i föreställningen är den? Väldigt sent, ja. Faktiskt. Jag ligger egentligen och är död där. Du därför vågar du sjunga den? Ja, typ. Ungefär så. Ja. Men jag fick inte vara död nu. Du fick inte vara död? Nej, jag ligga där. Nej, och sen så är det här då som alla tycker att man ska liksom, som är så intressant att man ska pussa sig så på scenen. Men det kommer ni lösa alldeles galant, kan jag tänka mig, med tanke på hur mycket ni skrattar och har det här. Det är inga konstigheter. Ja, det är ingen fara. Det är nog ingen fara. Vad gillar ni svamp? Va? Vi har pratat svamp i hela programmet. Och vi har lite olika åsikter om det här med svamp. Alltså som, hur man tyckte. Gillar ni det som barn? Jag har aldrig tyckt om svamp. Nej, du har inte gjort det. Jo, trattkantareller. Ja. Eller, jo, jag trodde inte att det var så gott. För jag plockade massa svamp förra året. Och sen så visste inte jag att det var gott egentligen. Och så sa jag till min granne att jag plockar massa svamp, du kan få det om du vill. Och då sa min kompis att det är jättegott att smörsteka trattkantareller. Så då gjorde jag det. Och sen åt jag upp allting, så jag var tvungen att gå ner och säga till min granne att de mystiskt försvann. Men det var ju en liten story där. Nej, men alltså, det var hur goda som helst. Ja. Smörstekta trattkantareller. Ja, nej, jag brukar säga det. Jag tycker att så här, champinjonerna hoppade i munnen. Men jag kom på att det var faktiskt burkchampinjoner och inte såna här goda, fantastiska svampen som Christian gör i köket. Ni ska få gå iväg och byta om lite grann. För lite senare i programmet ska vi få höra den här låten Jag älskar dig. Yes. Vad bra. Då ska jag kolla hur det går för Christian i köket. Du ser otroligt...